HVTV Live presenteras av Season på A6 och inslaget presentreklam och profilkläder. Varmt välkomna tillbaka till HVTV Live. Vi har ju celebert besök här i studion. Ingen mindre än legendaren Esa Keskinen. Välkommen hit, Esa. Tack så mycket. Ida Keskinen som är Esas dotter också här. Välkommen hit, Ida. Hej, tack. Hur är det att vara här, Esa? Miltä tuntuu olla täällä? Täällä on aina ihan loistava olla, että aina kun tulee Jönköpingiin tuntuu, että tulee kotiin. Det är en jättebra stämning och pappa sa att alltid när han kommer tillbaka till Jönköping så känns det att han kommer hem. Det är jättespännande att vara här. Wow, härligt. Det är nästan gåshud på det. Ja. Esa, du får berätta, vad gör du i Sverige och Jönköping? Mitäs me nyt ollaan sitten tekemässä täällä? No me ollaan nyt katsomassa nuorten jääkiekko 20-vuotiaiden MM-kisoja junioreiden. Velipojan poika Oiva pelaa siellä ja totta kai katsottiin kun on välipäivä, niin tullaan ehdottomasti katsoa HV:n peliä, se sopii justiin hienosti. Jo, så vi är här i Sverige för att vi var igår i Göteborg och se på spel, VM-turneringen. Pappas brorson och vår kusin Oiva Keskinen spelar i finska landslaget, så vi var och tittade på spelet där och sen när vi såg att HV har spel nu på lördag så var vi helt sådär att det är såklart att vi kommer hit och ser på spelet. Ja, det är härligt. Ja. Oiva Keskinen spelar center i junior-VM för Finland. Är han lik dig i spelet, Esa, som gammal center? No joo, se on hienoa, että Oiva jatkaa näitä perinteitä niin kuin sentteri ja muuta. Ja hän on kyllä tosi taitava ja nyt yhdessä vuodessa kehittynyt tosi paljon, että Tapparassa saanut liigajoukkueen paikan ja on kyllä ihan superhienoa katsoa hänen otteita. Kuullaan kaverista varmaan. Pappa sa att det är fint att Oiva fortsätter med den här traditionen att vara center och att han är nog jätteskicklig och att det har gått jättebra och Oiva har gått jättemycket framåt nu i ett år och att han spelar i Tappara och allt har gått så fint. Hänestä tullaan kuulemaan varmasti. Att vi kommer att höra av Oiva ännu. Du får försöka få han hit till HV då. Oiva kattoon peliä. Anteeksi. Et meidän pitää saada Oiva kattoon peliä. No joo, ja mä tuossa heitinkin, että Oiva nyt teki Tapparan kanssa jatkosopimuksen ja vähän heiteltiin tuossa juttua, että olisi kiva saada Oiva tänne HVC:n vaikka pelaa vuoden 2, mutta se oli tämmöinen pieni läppä, mutta pieni ajatus, että täällä kyllä hän viihtyisi ja varmaan yleisö tykkäisi hänen hienosta peliesityksistä. Ja så Oiva har nu gjort då kontrakt med Tappara, men vi har liksom sagt att det skulle vara jätteroligt att om Oiva skulle komma hit till HV71 och spela. Esa, vad tycker du om den första perioden annars mot Växjö här ikväll? No tää oli niinku tosi loistava erä, vauhdikas erä, ihan huippuerä, että viimeksi kun oltiin täällä, niin oli pikkusen semmoista nahkeeta se peli, mutta nyt niinku tuo viihtyy ja kun meillä on iso porukka täällä äiteni mukana, velipoika, hänen vaimo ja hänen velipoika täällä, niin kaikki sanot on tosi vauhdikas ja niinku tosi viihtyisää peliä, vauhtia on. Mitä sä sanoit siinä alussa? Niin, että tosi hyvä erä ja vauhtia riittää ja on tosi, koko meidän porukka kun on täällä, niin viihtyy ja tosiaan hieno erä oli. Ja, det har varit jätteroligt och spännande och fartfyllt spel. Och det där, förra gången, senast vi var här, det är nu under 6 år sedan, så det var lite sådär, det gick inte så bra det där spelet, men att nu har det varit bra och fartfyllt och vi är här med ett stort gäng, också vår farmor är med här och pappas bror och hans fru och sådär, så vi är med ett stort gäng och alla har tyckt Ja, vad roligt. Esa, vad betyder HV71 för dig och den här staden? Du hade ju många fina år här i Jönköping. Vad betyder de för dig? Mitä ne vuodet merkitsi? No ne merkitsi niin paljon, että sitä on vaikea pukea sanoiksi, että vähän herkistyykin. Että ensimmäinen vuosi oli, niin tuli se kultamitali täällä ja voitettiin se mestaruus, niin se päällimmäisenä. Ja kaikki nämä ihmiset sitten, että ketä nyt on edes menneet, niin heille tonne vaan iso kiitos, että ne on kovempia kavereita kuin minä, mutta ihan huikeita vuosia.
HV betyder jättemycket för pappa och han blir alltid lite så här rörd när han pratar om åren i HV och HV-fansen de är liksom nära pappas hjärta. Men Ida, du har ju också bott här i Jönköping. Ja. Kommer du ihåg någonting från tiden här? Ja, jag kommer ihåg jättemycket. Jag var 3 år då när vi flyttade hit och vi bodde ju 5 år här så det där vi var just idag och se på där vi bodde och det kom jättemycket liksom minnen och det var jättelyckliga tider då vi bodde här och allt kom bara så där till huvudet igen, alla de där goda minnena. Vi hade jätteroligt och lyckligt här med. Esa, vi har ju 3 tränare som var med från din tid som står i båset nu. Johan Lindbom, Pelle Gustafsson och Johan Davidsson. Hur känns det att se dem i båset? Dina gamla lagkompisar? No, siinä on niin ihan huikeita nimiä, että kun just juttelin ennen tässä, kun tultiin, että ketä on niin kuin täällä valmennuksessa, ne on mun niin kuin tärkeimpiä pelikavereita, mitä on ollut, ja mulla on iso arvostus heitä kohtaan. Että ei sitäkään pysty oikein muuta sanomaan, että niin huikeita kavereita nimiä, ja tosiaan varmaan pelin jälkeen pääsee heitä morjestaan, niin se on iso juttu. Pappa säger att de är jättefina människor och fina spelare och de bästa lagkompisarna han har liksom haft och att det är jätteroligt att nu se alla dem. Ja, vad härligt att höra. Jättekul att ha dig här, Esa, och dig också, Ida, och hoppas att ni får en fortsatt trevlig kväll med hela familjen. Och vi får önska lycka till i VM-turneringen också för brorsonen Esa. Alltid välkommen till Jönköping, det vet ni. Kul att ha er här. Vi är tillbaka med mer snack. Tuppen, du fick inte prata mycket i den här periodpausen. Nej, det är skillnader på spelare och spelare. Ja, det är. Du får prata mer nästa gång. Härligt. Nu laddar vi för nedsläpp. Det är bara minuter kvar till den andra perioden mellan HV71 och Växjö.